och välkomna till Studio Handelskammaren. Idag är jag i textilstaden Borås och jag besöker ett av våra 3000 medlemsföretag, nämligen företaget Frista. De har varit i branschen i snart 100 år. Och en av deras stora utmaningar, som så många andra, är hållbarhetsfrågan. Och det ska vi få veta lite mer om nu när jag ska prata med deras nya vd, Petra Öberg Gustafsson. Hej Petra! Hej! Vad roligt att få komma till dig. Otroligt roligt att ni väljer att vara här, tycker vi. Du har varit på din post i 3 månader bara. Det stämmer. Hur känns det? Det är otroligt roligt. Det är fantastiskt roligt. Jag känner mig jättehedrad att få driva det här företaget. Frista är ju ett varumärke som producerar arbetskläder av hög kvalitet. Vi har även ett outdoor-sortiment som vi lanserade nyligen. Aha, så att jag som privatkund kan också köpa Frista-kläder? När det gäller outdoor. Härligt. Går det jättebra. Ja, och ni fyller ju snart 100 år om 2 år. Exakt. 2025 kommer vi fira. Hållbarhetsfrågan är ju aktuell för alla företag och där vet jag att ni från Frista har varit föregångare inom er bransch. Kan du berätta lite om det? Ja. För oss är ju hållbarhet något otroligt viktigt och det genomsyrar ju hela vår verksamhet i allting vi gör. Och vi var ju först att lansera det första EPD-plagget 2019. Och EPD, får du förklara för oss som inte vet? Det var ju Environmental Product Declaration, som är en tredjepartsdeklaration. Det är en granskning av en tredjepart som visar miljöpåverkan av ett enskilt plagg från design till dess att man lägger det på lager med full spårbarhet. Spännande. Det är jättespännande. Och vi har också, när vi lanserar detta för att kunna hjälpa våra kunder och påvisa liksom, vad innebär det för kunden då? Då har vi även lanserat en kalkylator som är öppen på vår hemsida där våra kunder kan gå in och knappa in. Jag vill ha ett EPD-plagg istället. Ett grönt plagg istället för ett vanligt. Jag kan gå in och titta på hur mycket, om jag byter ut det, hur mycket CO2 och hur mycket vatten sparar jag. Sen är det så att ni också gör nya plagg utav gamla. Det stämmer. Det måste jag få höra lite mer om. Har du något exempel på det också? Ja, det stämmer. Det är jätteroligt. Att vad vi tittar på nu, det är ju att jobba hela cirkeln runt, hela med cirkularitet. Och här kommer vi lansera riktigt spännande saker framåt som vi har börjat med. Och vad vi gör här nu, det är ju att titta på hur kan man förlänga livslängden på våra plagg. Dels att vi tar tillbaka plagg som vi kan reparera om den bara är lite sönder så man kan återanvända dem. Dels att man kan second hand, alltså sälja dem på nytt. Men sen tittar vi också på att ta tillbaka plagg och det har vi redan börjat med en kund i Holland. Där vi då tar tillbaka deras plagg som är ut. De är utgångna. Ja. Och de gör vi nya plagg av. Jaha, och här har du en sån tröja. Och här är ett exempel på en sån tröja som vi precis har lanserat. Vi lanserade det på mässan nu nere i Tyskland. Det är en plagg som är gjord av 15% gamla plagg. Okej. Och det ser man faktiskt om man tittar i plagget och tittar man på det. Så ser man lite av färgerna på dem. De blåa och de orangea färgerna som var kundens färger för deras kläder. Som de har använt. Och vi valde att inte färga den just för att kunna visa. Nej. Så det är otroligt spännande. Och det här tror jag är en nyckel för hela branschen framåt. Det kommer väldigt mycket nya bestämmelser kring EU. Mm, hur påverkar det er? Ja, men tittar man på Frista så som vi pratat om så vill vi ju ligga framkant. Och det gör vi framförallt genom den här starka innovationen som vi har. Vi tittar ständigt varje dag på vad kan vi påverka, vad kan vi förbättra och vad kan vi förändra. Så när de här lagkraven kommer så vill vi vara framkant. Vi vill inte vara reaktiva. Med de orden så vill jag tacka här från Borås och vill ni följa oss framöver så gör gärna det. Vi kommer att ha fokusområde inom hållbarhet och digitalisering under kommande året. Och vi har också vårt projekt Företagens klimatlöfte där närmare 100 företag har gått in och utlovat att de ska minska sitt klimatavtryck. De gör det helt kostnadsfritt och de får experthjälp och de kan benchmarka med varandra. Ett jättespännande projekt som ni kan läsa mer om på vår hemsida. Tack!